Här har vi nycklar till min helt nya båt, en Alumacraft. Jag menar inte en Alumacraft som jag alltid haft innan. Det här är en VG Boats Marine 500. Och det här, det är Väskes nya modell eller märke som de har utvecklat. Den är helt splitterny och den har inte funnits i Sverige länge. Och då ville att jag skulle testa den här nu. Så nu har jag varit ute idag och kört med Edvin. Och jag har också kört en gång tidigare. Så nu kan jag säga en ärlig review på den här båten, vad jag känner och vad jag tycker om den. Och för det första så är den riktigt prisvärd. Den är lite billigare än de här Alumacraft-båtarna. Men jag kan säga att det märks inte alls. Utan det är mycket däck och det är väldigt mycket, alltså inte däck som är hjul utan mycket kastdäck och sånt. Och mycket båt för pengarna. Den här båten passar perfekt både i små sjöar som vi har kört i idag och i stora hav samt i skärgården. Den väger inte jättemycket och med fyrhjulsdriven bil så kan man utan svårigheter lägga i den på en sån här naturramp som vi har lagt i den på idag. Men du kan också såklart lägga i den i typ Vättern eller Vänern. Jag har varit i Karl Röding med den här en gång på Vättern och det var inga problem att köra den i stora hav. Vi har fått upp den i 29 knop och då flyttar man sig väldigt snabbt på stora ytor och då kan vi fiska av typ Vänern och Vättern och köra snabbt i skärgården och sånt där. Och det tycker jag är viktigt. Sen så kan man inte lägga i den i sjöar som inte har någon ramp. Men det har man ju vår takbåt till. Så det är en perfekt kombination till vår takbåt det här. Den här båten tål väldigt hård sjö. Du kan inte vara ute när det blåser storm på Vättern eller Vänern. Men den har sån här splash guards. Och det gör att när man kör emot vågorna och det skvätter upp vatten så gör det så att vågorna typ skvätter ut från båten. Så man inte blir blöt inuti när man sitter och kör. För att köra 29 knop så behöver du ha motor och det här räcker med en 50 hästars motor för att få upp den så snabbt. För den här båten är som sagt väldigt lätt och då krävs det inte en större. Och vi kör med en Mercury 50 hästars och vi har kört med Mercury, jag tror det är 10 år. Och vi har helt ärligt, handen på hjärtat, aldrig haft ett enda problem med de här motorerna. Så Mercury kan jag starkt rekommendera till er. Någonting som jag inte visste att jag behövde för att jag testade är en sån här sak. Och det kan ju se lite konstigt ut för många med en sån här talon. Och när man trycker på en knapp här så får jag se upp så jag inte får den i foten. Men det är ett grundvattensankare, vilket gör att man kan ankra upp till, jag tror det är cirka 3 meter här, 2,7 eller någonting, på grundvatten. Och det är perfekt när man fiskar i skärgården och det blåser mycket och man inte vill skrämma fisken med elmotorn för att den då bösar upp på botten. Så man bara ankrar med den här och sen så blir det inget bös lite längre ner där man fiskar. Inte nog med att jag har motor där bak så har jag också en motor här fram. Men det här är en elmotor till skillnad från bensinmotorn där bak. Och den här kan jag säga, den hade vi väldigt stor nytta av tidigare idag. Man kanske inte riktigt kan tro det, men den här båten och många andra som är liknande, de kan man faktiskt gå in väldigt grunt med. Jag har hissat upp den stora bensinmotorn, tagit upp Megalive-givaren och sen så står jag här och håller i elmotorn och kör sakta fram in mot land. Och sen kan jag släppa av Edvin där inne så han kan grilla lite korv till oss. Och det här är min Kota Terova. Och en sån här elmotor är helt ovärderlig om man ska köra sakta fram och drifta av stora områden och göra små justeringar hela tiden och leta fisk. Eller om man ska ankra på djupt vatten, då bara trycka på en knapp, inte på den här då. Jag kan visa dig kontrollen här borta istället. Jag fick med 2 kontroller, en sån här som man ser vad man gör med och en som man får chansa lite på. Den här måste man ladda upp, den håller cirka 4 timmar. Så om man inte har laddare så är det bra med en sån extra sak. Men den här den föredrar jag. Och du trycker bara på den här knappen, ankringsknappen, så ställer den sig och ankrar. Jag har 2 stycken ekolod i den här båten. Här har vi en Helix 7 och lite längre fram har jag en Helix 15. Och den här använder jag till när jag ska navigera. Jag söker inte riktigt fisk med den här utan jag tittar på sjökortet. Jag tittar så att jag inte kör på några stenar på sjökartan och så vidare. Men sen kommer den roliga här framme. Eftersom den här är så stor så ser man fisken enkelt och tydligt och därför använder jag främst den här. Och vi har också kört Megalive idag och vi såg mycket fisk idag men de ville inte hugga riktigt på våra beten. Det var någon som högg till slut. Men Megalive är inte det enda som den här kan göra utan du kan också ha sidescan, du kan ha 2D, se rakt ner och allt möjligt som normala ekolod kan göra. Och vi har länkat den här till den som är där vid ratten samt till den här saken som är precis här. Och det här är en Megalive-givare och den ser ut så här. Du behöver inte när du skaffar ett Humminbird Megalive-givare som är ett live-ekolod skaffa någon svart låda eller någonting utan det räcker bara med den här lilla saken som sitter på sen en stav. Och sen när du ska börja fiska så är det här väldigt finurligt för då tar du bara skruva på den här och sen så fälls den här ner och sen skruvar du bara åt.
Och efter det så kan du köra runt här och leta efter fisken. Och jag har gjort så att där pinnen pekar, däråt står fisken. Och när du fiskar klart och ska transportera dig så vill du inte ha den här vattnet, för då så kommer det skvätta upp massor med vatten. Så bara skruvar du av här igen och sen så fäller du upp den. Och sen så har du fiskat klart, det är också jättesmidigt. För då skruvar du bara botten här ur fästet och drar ut den. Så kan du lägga den här i bilen så den inte blir snodd. Man kan ju tro att det här handskfacket är ett helt vanligt vitt handskfack, men när man öppnar det så blir man glad. För det står god morgon kompis, och det har de på väskor satt dit. För de tyckte att jag var morgontrött, så tänkte de att det här piggar upp Tobias på morgonen. Och sen kan man lägga lite fjärrkontroller där i också när man ska förflytta sig. Nu stänger jag kompis här. Godnatt kompis! Ja, men det står inte där i, det är bara god morgon, ingen godnatt. God kväll får det stå på min, tror jag. På vår takbåt så har vi rorkult, och det är när man styr längst bak motorn. Men på den här båten så har vi en styrpulpet. Och nackdelen med styrpulpet är att det tar lite plats här i båten. Men fördelen det är att du får lite skydd mot myggor, och du får också skydd mot... Titta här till exempel på det här klippet när jag fick sitta i mitten i Dustin Schöners båt och fick massor med jäkla myggor i ansiktet. Det vill jag inte ha. Sen är det också skönt om det blåser lite och det skvätter upp lite vatten. Man skyddar där bakom. Så jag kände att det här gången vill jag ha en styrpulpet. Välkomna upp i båten. Eller förresten, ni är ju redan uppe i båten. Välkommen till Tobias upp i båten här. Det är inte så svårt om man är vig. Det finns mycket fack i den här båten, men det finns ingen livewell. Och det är faktiskt bra, för jag använder aldrig livewellen. Jag tror inte jag har gjort det typ någon gång. Jag brukar släppa i fiskarna på direkten, för det borde de mycket bättre av. Men vi ska kolla här. Jag tror det är 1, 2, 3, 4, 5, 6 fack och ett handskfack i den här båten. Ska vi kolla i vad det är för något kul som gömmer sig i de där. Så det finns 5 fack här fram och 1 där bak. Så vi börjar med det som är allra längst fram, eller de 2. Egentligen så är det samma sak i de här facken. Det är 1 batteri till ekolodet och 1 batteri till elmotorn som du bara laddar genom att sätta in det här i ett vägguttag. Sen får du såklart plats med lite kläder och sånt där framme också. Inte helt vattentätt det här facket, men kan lägga i fika och sånt. Det är alltid gott med lite bullar. Och jag har 2 batterier här framme som båda är 110 ampere, och så har jag 1 bak till bensinmotorn, till startmotorn, startbatteriet. Och jag kör med batterier från Nordmax. Och det har vi gjort, jag tror det är typ 3 år. Och jag kan säga att de är litium, och vi är totalt nöjda, helt nöjda med de batterierna. För litium är så att det håller mycket längre än vad ett vanligt blybatteri gör. Dessutom så väger de också, jag tror att ett blybatteri på 110 ampere väger 30 kilo. Ett litiumbatteri på 110 ampere väger cirka 10 kilo. Så det är stor skillnad, ungefär 1/3 lättare. Sen så litium, de har 110 ampere, de här. Och du kan köra slut på 110 ampere. Har ett blybatteri så kan du köra slut på cirka hälften. Så då kan du med ett 110 amperes blybatteri får du bara ut 15 ampere-timmar. Men så här får du ut då max 110 stycken. Nackdelen med litiumbatterier är bara att de kostar lite mer, men jag tycker absolut att det är värt att lägga de pengarna för att sen få ett rejält batteri som håller många år. Är ni intresserade av att köpa Nordmax-batterier till er båt kan ni gå in på Nordmax hemsida som jag länkar i beskrivningen. Och är det någonting annat på båten som ni är intresserade av så tror jag det lättaste är att ni mejlar Vesker, och deras e-mail är info@vesker.se, och jag kan också lägga den e-mailen i beskrivningen till den här videon. Om ni skaffar en sån här båt kan ni såklart ha vad ni vill i de här facken, men jag har extra bensin om man skulle få soppatorsk. Det är inte kul om det skulle hända mitt på Vättern. I det här facket brukar det finnas en livewell, men istället så är det ett stort utrymme till att lägga kläder och allt möjligt. Till och med mer bullar om du skulle vilja riktigt ha bullkalas i båten. Du gillar bullar då? Det är gott ibland med bullar alltså. Tänk om man ska bjuda hela socknen på bullkalas här. Då måste man ju ha bra tillgång till fack och lägga dem i. Sista facket här framme så har jag nödlösning C. Och det är ett ankare. Om inte talonen eller elmotorn skulle fungera så kan man faktiskt slänga i ett ankare. På vägen tillbaka i den här 5 meter långa båten så känner jag att jag måste sätta mig och vila lite i den här sköna stolen. Synd bara att jag inte hade några bullar i den. Varför tog du inte med dig några? Sista facket, spänningsmusik. Det är bensin och det är som jag berättade innan, startbatteriet till bensinmotorn. Det är lite vatten här i också. Det pumpas ut tror jag. Det har regnat en hel del på förmiddagen så då gör man så här, man trycker på en knapp här. Jag ska trycka på bil-G-knappen.
Det är ju mycket som kan hända med en sån här båt när man är ute och kör. Man kan gå på grund, man kan köra upp på land och man kan krocka med släpet med en grävning som man gjorde för typ några veckor sedan. Och då är det bra att ha Svedea. Som ni ser här så står det dygnet runt och händer en olycka kan man ringa dem dygnet runt så får du hjälp. Du kan också ringa mig Tom, men då får du ingen hjälp. Nej, det får jag inte. Jag får bara... Ja, jag ska inte ringa dig Edvin. Och sen så ser ni att det är en flytkudde här också. Så tappar man i nycklarna så tack vare den här flytkudden från Svedea så flyter nycklarna. Försvinner de inte ner till djupet så behöver inte Svedea komma och hjälpa mig med nya nycklar. Och för att åka runt till alla heta sjöar så kan man inte åka flygvägen och sätta båten på ett flygplan. Utan det måste stå på en trailer. Och det här är en VDPM-trailer som heter XS Edition. Och XS står för extra small. Och det här är tillfället lite mindre båtar som den här. Och jag har haft den här trailern i 4 år nu, snart 3 år. Och jag är helt nöjd med den. Den är lätt att lägga i, drar inte mycket smidig att köra. Men även stabil i och med att den har så himla många däck. Som jag sa i början, det är prisvärt med mycket däck här. Helt nöjd med den här båten. Riktigt prisvärd och jag kan starkt rekommendera att ni kollar in den hos Vesker. Samt alla tillbehör. Humminbird, Mercury, Mikota, Nordmax, VDPM-trailer och allt möjligt. Julen börjar närma sig, så glöm inte kolla in vår julkalender från kanalen gratis. Länk finns i beskrivningen. Och om ni vill vinna 150 000 kronor i cash samt en chans att delta i Fly vs York, Perch Pro eller Sander Pro, kolla in vår Open Tournaments-format. Länk finns också i beskrivningen. Ha det så bra alla storfiskare och vill ha en sån här review på tagbåten, glöm inte att trycka på gilla och prenumerera så ses vi i nästa video. Tja!